Jag forskar då om inflammatorisk tarmsjukdom och cancer i tarmarna. Och jag och andra forskargrupper har då upptäckt en ny cellpopulation eller en familj av celler i immunsystemet som man också möss har kunnat visa var väldigt viktiga för inflammation i tarmarna. Så jag försöker ta reda på om det ligger till så hos människa också. Ja, så det finns i nuläget inte någon bra behandling för inflammatorisk tarmsjukdom. Och den behandling som finns riktar sig mot immunsystemet. Så mitt syfte med min forskning är att hitta nya mål för behandling av de här sjukdomarna som då angriper de här cellerna på något sätt. Och